Vad är vårt svar? Ja, nu vill jag ha lite mer volym här. Ja. Nu är det. Ja. Det finns ett liv som måste glömmas, och ett liv som måste levas. Och jag brinner så sakta igen. Mitt nummer kommer upp men du är inte klar. Men livet är byggt på schack och choklad. Kanske håller någon annan.